Vi hoppar ut här borta. Här finns det säkert någon väg ner. Genväg ner för berg. Det är ju det är bäst på, vet du. Hitta vägar lite överallt. Wow! Hej allihopa och välkomna tillbaka till Yonder på kanalen Mystastic. Det är jag som är Danne och idag ska vi gå in och leta efter Celestial Ore. Ja, vi ska göra coola grejer. Så vi ska in i grottan här och se om vi kan hitta någonting fräckt. De sa att de var rädda för att gå in i din. Men jag är inte rädd. Mig kan inte skrämma. Okej, det var lite läskigt faktiskt. Det är lite spökljud överallt. Har han försökt göra det bara läskigt eller finns det monster in också? Vem vet? Jag hör ett får. Oh, för det var låst här nämligen, så det är bara vi som kunde gå in hit. Ja, det är ett får här inne. Hej! Hej, bort nu monster! Du är inte ett monster, jag kan inte ta några chanser med det. En cloud chess, va? När cloud kanske blev dålig så gick jag in hit och jag tog Betsy med mig och gömde med oss. Så är det. Vi var glada ifall det inte kom någon monster som gör så konstiga ljud, men Betsy här är rädd hela tiden. Jag hade sett ett spöke egentligen, men det skäl Betsy psyllium seeds hela tiden. Okej, okay. Men den här vill jag ha. Men är inte det här... Det var ett himla ljud, lägg av med det där. Jag kan inte förstöra något, jag kan inte ta, men jag vill ha det Celestial Ore. Jag har också seeds, kan inte jag ge det till de här då? Det är mycket seeds i den här högen som han har bara tagit alltså. Och jag lyssnar inte på någon. Nej. Ja, då får vi gå. Sluta leva om så mycket. jag förstör saker, det är min grej. Men sluta leva om, sa jag. Jag hör er. Okej, det är någon som är inne i grottan bara. Har gömt sig. Det är säkert bara någon som står och hänger. Jaha, oh! Hej, Sander, du är ett spöke. Och du är bara en vanlig människa. Förlåt, jag lever om. Jag är så rädd. Hör inte ett konstigt ljud. Det är ett ljud som jag försöker ta bort allt monstermat. Okej. Vad, det kommer för en groffel, säger du? Ja, men jag kan joina dig istället. Hej! Okej. Du kan joina mig istället. Perfekt i mun då. Blah, vad hörde man hela tiden? Blah. Nu ska vi ta grejer. Det är perfekt. Då fick vi en sån där Celestial Seed ändå. Jag trodde du skulle ta en evighet att hitta. För det var sån här grotta. Men det gick som det gick. Det gick fort. Det var det gick. Hej kompis. Kan jag inte få en till Celestial Ore av dig? Spöke var en sprite. En ande säger du. Jaha. Okej. Mot ytan säger jag. Jag stannar kvar där nere emot. Du kan sticka. Ja, kan jag få den här? Hej, det kunde jag. All right, tackar. Två stycken Celestial Ores alltså. Och här är en hemlig väg. Det är den bästa. De bästa vägarna är hemliga vägar. Har han varit här nere sin evighet alltså, stackaren? Är det en? Kan man mina Celestial Ore kanske? Det kunde man. Hej, då har vi tre stycken. Det var inte illa. Vilket äventyr, vilken skattjakt. Kan jag förstöra någonting mer? Jag vill förstöra grejer. Förstöra Danne framme. Bonk! Jag tycker det är de bästa funktionerna i det här spelet. Man kan bara förstöra typ allting. Vänta, nu ska vi ha fem. Vi ska ha fem totalt. Okej. Okay. Så vi måste vara noggranna och leta. Det har inte jag tänkt på. Okej. Okay. Okej. Okay. Då ska vi hitta... En till någonstans? Fem? Okej, här inne är det ju garanterat då. Jag såg inte sån här vägen. Kolla. Okej, tur jag såg det. Jag var på väg upp egentligen. Jag bara, men jag behövde bara en så trodde jag att jag kände mig övermodig. Överduktig. Eller bara duktig. Men bra gick det i alla fall. Så nöjd blev jag. Upp, vänta. Ska vi ta den där? Ibland får man grejer också. Det står det. Det är bara en siffra som kommer upp och så får man som gissa på vad det var för någonting, men ibland så blir det bra. Hej, en svamp. Jag som älskar svampsoppa. Det är vad jag vill göra på det. Liten svampsoppa.
Det känns att du gjorde ganska bra ifrån sådana här. Jag var beredd på att det skulle vara värsta grejen, för det första man hörde var en massa monster, men det var ju ingenting. Det är typ ingen fara i det här spelet, alltså. Hej, gobbis! Wow, jag kan inte tro att det var en groffe som ledde om det. Ja, gamla Wilson är där inne, han är också läskig. Tack så mycket för att du fick så läst det. Nu ska jag göra farmor stolt. Kom tillbaka om 3 nätter så kommer jag ha grejerna klara för dig. Hopp. 3 nätter, säger du. Det är ju länge. Ska jag verkligen vänta 3 nätter? Ska jag behöva göra det? Ooh, ors. All right. Men då, för då är det så här, bara, undrar om man kan göra någonting. Ooh, vad är det här? Hejsan, jag kan för 1 kol och massa pinnar. Eller jag kan göra 1 kol för massa pinnar. Ja, men gör det. Så. 10 kol, tack så mycket. Det var bra, bra gjort det. Kan jag hitta någonting annat att göra den här stan då så länge? För det känns som att det var lite snabbt gjort. Och sen så måste jag typ tillbaka hit. Oh, jag letar efter en spökfisk. Nej, det har jag inte. Jag vet inte om jag gör det heller. För då ska jag liksom verkligen komma tillbaka hit om så... Det är 3 dagar. Ska jag vänta 3 dagar verkligen? Oj, oj, 3 nätter. Kan jag speeda upp det på något sätt? Finns det... Vänta, här är ett hus. Vem är det som har house? Är det... Eller är det bara markering för att det är en stad här liksom? Det är inget hus jag kan sova i då. Ah! Eländigt. Dig där, du dig där, du där. Hejsan. Åh, det finns rykten om River Drift Mill som behöver mat. Okej. Okay. Hej kompis. Han har också bara grundgrejer, det behöver inte jag. Finns det ingen så här speed up? Ingen speed up system alltså. Nej, okej. Okay. Då väntar vi på något smart sätt. Okej. Okay. Det löser sig. Okej, okay, så jag börjar gå upp för berget lite grann, för tydligen kan man gå längre uppåt. Då tänkte jag, varför inte? Vi går och utforskar topparna, viddarna här och ser om det finns några mer spännande saker. För man vet inte, det kanske hittar, vi hittar lite ores på vägen upp, så tänkte jag, ja men det här bygger sig. För jag ska ändå vänta då tills det där är klart. För jag tänker att jag inte gå vidare, för det tar lång tid att gå upp till den här byn alltså. Mörk, okej. Okay. Ska se om jag kan klara det här då. Hej, det gick! Perfekt! Är det bara en odlingsplats som den dolde? Okej. Okay. Vad skumt. Oh, där borta är en kista i och för sig. Kanske den som den dolde. Ja, jag har ingenting att plantera. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Ja, ja. Men det är lugnt. Det fixar vi. Blank. Här var en skatt längst upp i alla fall. Och det känns uppmuntrande till mitt hårda jobb att gå upp hit. Alltså. Okej, okay, vad är det för kul här i då? Opal shampoo. Okej. Okay. Yay. Åh nej. Okej. Okay. Shit, pommes frites, vad högt upp vi är. Ah. Ser vår farm härifrån för övrigt. Kanske vi gör. För det där är dit vi ska bygga grejer. Och sen har vi vår farm typ där borta. Tror jag. Ja, men det har vi nog. Det är inga problem. Uppåt säger jag bara. Kan vi gå ännu längre uppåt här? Det känns som att det skulle kunna vara möjligt. Det tror jag inte. Var det här toppen då? Okej. Okay. All right, det har inte gått 1 dygn än kan jag säga. All right, jag måste hitta någon bra speed-up-system på det här spelet tror jag, jag vet inte, men vi... Ja, jag går tillbaka till byn och så får jag vänta där 3 dygnen. Jag kanske bygger grejer, det kan jag pröva att göra, det blir spännande. Åh, vad mysigt, jag har stått här i 3 dygn. jag gick iväg faktiskt, jag lät det stå på ett tag. Jag tänkte att jag skulle se vad man fick fortsätta med det här, för det känns dumt att springa tillbaka den här punkten liksom. Det känns lättare att bara göra det här, så var det klart. Ja, yeah! Så nu kan vi äntligen gå tillbaka. Perfekt. Vad konstigt att ha en sån där väntetid. Man inte kan speeda upp tiden. Jätteonödigt. Varsågod, kära resande. Ta i micken när jag pratar, det är bra. Ja, nu får du extra bitar här. Ja, du kan säkert fixa dem jättebra. Lycka till med ditt äventyr. Kom ihåg och skicka ord om det någonsin går bra i livet. Ja, men det gör det. En trofé. Motor on. Ja, men tackar. Craft 1000 construction items. Okej, okay, det kan vi pröva att göra. Vi fick såna där, jag har sett såna quest förut, construction items. Men vad är de värt de här? Jag har ingen aning. Här behöver vi den där. Så gör vi så. Bam. Men vi kan göra lite sånt här, vet du. Det är inga problem. Gör lite av allt. Det har en vad behöver jag? Behöver en sån liten sönder eller? Eller det kostar en sån varje gång. Skämtar du med mig? Jaha, nu har jag inget trä kvar. Ja, ja.
Ja, men det... Måste jag ha en sån till allting? Skämtar du med mig? Jaha. Ja, men det... Hur många har vi gjort då? 400. Ah, behöver trä. Ah, ja, men det gick vad det gick. Då går vi vidare. Master Taylor, den far emot. Det blir bra. Vi hoppar ut här borta. Här finns det säkert någon väg ner. Genväg ner för berg. Det är ju det är bäst på, vet du. Hitta vägar lite överallt. Wow! Hej! Yay! Så glad musik. Man bara, yay! Hoppa ner! Vilket äventyr! Nu kör vi! Yay! Okej, här kan vi så gå med en liten hammare, tror jag också, minns han. Ett gammalt hus. Ska vi förstöra mer? Ge mig grejer. Ge mig grejer. Ge mig fullt med saker. Oh! Vet inte vad jag fick för någonting, men det är bra grejer. Oh, en bok, minns han. Jaha. Åh, en gammal bok. Ja, visst. Nähä. Fick inte läsa någonting. Oh, en kista. Kolla. Galaxy shampoo. Är det lila? Just det, jag satt på med glasögon som jag hade också. Varför inte, tänkte jag. Galaxy. Använd den, tack. Bin. Jaha, så. Oh my god, what? Just det. Mustaschek. Snyggt. Riktigt snyggt. Kan vi öppna här nu också då? Hej! Luva, gör din grej. Oh, snapperoni. Perfekt i mun då. Hej, Ocean. Precis vad vi inte bryr oss om att ha. Vi bara struntar i dem där. Jag gör min grej. Hej, kompis! Conny, har du dippfisk? Det ska vi äta trevligt med dippfisk. Jag som älskar dippfisk. Ha. Tog de bort mitt quest nu? För att jag hade en annan ordning. Vad är det här för någonting? Wow! Gör någonting härligt för mig. Keenship. Ja. Det var inte det. Jag vill fara till Master Taylor, tack. Det är bara det jag vill göra. De andra questen vill jag inte ha aktiva. Varför blir de automatiskt aktiva? Det har jag aldrig förstått mig på. Kan jag hoppa över här? Nej! Viljan fanns, men inte mycket mera. Vi hoppade ganska långt, tyckte jag, kändes som där. Vi var som long jump. Vi prövar igen. Kom igen, okej. Okay. Tro på Danne. Här ska jag tro på Danne! Han måste stå bara där och vara som en sten. Okej. Okay. Vi måste hitta en väg över då. All right. Vänta, vart är vi på kartan nu egentligen? Nej, inte den där, tack. Det är det. Jag ska säga. Okej. Okay. För då ska vi... Wait, what? Dit ner? Dit ner, seriöst? Det är långt. Wow, okej. Okay. För jag vet att den här vägen... Då kom vi till den där byn som vi var i först, den strandbyn. Och där fanns det ju ett uppdrag där vi har för att vara kock. Har vi det här? Just in time, istället för just in time. Vad har vi? Har vi inte en sån här... Carpenter, vart har vi? Tog jag inte den? Constructor, Guildmaster, nej. Jag fattar inte. Vi kör mot den där, det blir jättebra. Det är förvirrande, det där systemet. De har inte riktigt optimerat, tycker jag. Ooh. Okej, Clearmerk. 8! Ja, tillräckligt. Har bara 7. Måste jag fixa fler igen. Alltid för lite. Det känns som det är min grej, liksom. Det är ju en massa springande. Det är ändå lite kul. Det är som sagt, det är ett coolt spel det här. Liksom bara liksom hur stort de har gjort det. Liksom. Det är bara lite synd att det inte går liksom fast travel. Det hade varit trevligt i det här laget. Man har gjort så mycket grejer nu som man bara, ja, nästa grej. Åh, oh, yeah! För nu, jag tänkte att det ska vara kul att gå egentligen till våran by. Eller, det är våran by. Vad heter det? Våran... vad är det någonting? Till våran lilla farmis. Lilla farmisen, för jag tror att den blir på vägen nu. Men jag kan också jättefel. Så jag tänker mig att jag gör lite hopp här igen då. Gissas för jag får klippa mycket där. Okej, jag tog en liten detour tillbaka till vår lilla bas. För jag tycker jag saknar mina stackars djur. Inga items. Har ni inte skapat någonting åt mig? Hörni, hur mår ni egentligen? Care for.
Ja, det ser jättefin. Jätte. Du då? Ah, jätteduktig. Får ni bajs överallt för? Det tycker jag inte om. Det är bajs överallt. Måste jag ta med mig allt det här nu? Kan man göra någonting med det? Vill jag göra någonting med det? Harvest? Hej! Harvest? Perfekt. Perfekt i mun då. Ska man hugga ner de här träden? Som jag har odlat med fina, fina nya träden. Okej. Perfekt. Förstår inte riktigt. Det blir bra. Jag förstår inte riktigt det här. Men det är fint. Vi fick göra lite fint så det blir cleant här. All right. Kan vi odla någonting här nu? Är det vi kan? Vi odla sån. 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 Nähä. Jag har ingenting att odla här nu. Fick inte göra det. Nej, vi odlar väl här då. Nu ska vi se. Potatis. Och vad det här nu är. Och vad det här nu är. Hepp. Ja, ja, det var någonting det. Perfekt. Ja, ja. Jag måste springa vidare igen då. Tusan vad mycket spring det blev. Jag måste redigera som tusan i det här. Men det bygger sig. Det blir bra. Det kommer till nästa ställe. Det går fort. Ooh, kolla här. Vilken fin storstad vi kommer till. Det här vi ska alltså lära oss att sy då. Det blir Master Tailor. Mästaren på att sy. Eller jag vet inte om vi ska lära oss det egentligen. Oh, okej. Vänta lite grann. Det är Halloween. Vi kan inte gå trick or treating om vi inte klär ut oss lite grann. Se vad vi kan göra här. Åh, har vi klär ut oss till häxa eller en vampyr? Ja, men vampyr är lite coola. Okej. Du gör om dig till Halloween. Okej. Och kläderna... Klockan blev midnatt. Och det är någonting som känns lite konstigt, men du ignorerar det för att du har ett uppdrag att göra. Och det är dags att få tag på lite godis. Det här var weird. Okej. Hallå där! Åh, jag fick mystiskt godis. Perfekt. Godis. Jaha. Du, här, ta lite godis. Okej. Det blev Halloween. Oh, Jesus, vad cool den där var då. Wow. Okej, de här skämtar inte. Alltså, de här är, det är Halloween-staden alltså. Hej, vilken fin direkt klär godis. Okej. Inte vart. Kan vi? Ja, oh, nej, okej. Okay. All right. Hallå. Ge mig godis. Nej, vi har ingen godis. Nähä. Va? Inte till mig inte. Hej kompis. Åh, det är en groda. Jag tror den här staden är bara de känner att de vill pröva lite nya någon rolig idé typ så här, bara, så här skulle kunna vara en figur. det låter som de sover. Jaha. Men va? Och inte nu hör du. Kom hit någon annan gång. Men va? Vad ska... Pizza? Nej. Vad tusan i hela friden. Ska vi in i det här huset? Det tror jag. Okej. Okay. Här. Bort med dig. Nej men jag vill inte. Vad är det här då? Kan man göra någonting med den här? Oh, det var godis den. Okej. Okay. Nu blev det väldigt mörkt. Men hur ska... Så weird. Vad i hela fridens namn håller du på med? Jag vet inte riktigt. Det här blev skumt. Okej, vad ska jag göra? Speak to Tangen Tamarin. Det står att det ska vara typ här. Är det en person som är utanför eller? Är det du? Shade. Det är jättekul. Ja. Okej, så vad då? Ska jag göra det när jag är här? Va? Jag förstår inte. Det är weird. Kan jag springa bort nu? Eller vad är det jag ska göra? Jag gör det. Ja. Exit Halloween night. Tack. Åh, det var jättekul. Halloween. Kom igen någon gång. Okej. Okay. Kan jag gå in nu när det inte är Halloween? Ah, vad skönt. Okej. Okay. Vadå, så det där var någon, var det en Halloween-uppdatering som jag typ missat från när det var i oktober någon gång då? Eller är det... Vad skumt att de bara så här la in en Halloween-grej.
Men det är inte Halloween. Hej, vad jag på? Jag har fortfarande på mig vampyrkläderna. All right. Varför inte? Det är ju vampyrdanne som är framme. Det spelar inte med någon roll. En dräktis. Då blir allting bra ändå. Nu ska vi hitta den här personen nu då. Här. Oh. Hej, du där. Hej, Cloudcatcher Sales. Ja, det ska jag kunna fixa kanske. Man måste ha Cloudcatcher Sales. Ja visst, man berättade en historia om det förr i tiden. Jag saknade min farfar i alla fall. Han berättade många historier, men ja, vi kan göra det. Jag behöver Giant Moth Silk från Moth Sanctuary, okej? Okay? Från Mall Sanctuary. Så man hittar väst om Boffin Toff i In the Heartwind Vale. Väst hitåt. All right, ska jag kolla på kartan. Vart kommer man då? Åh, oh, kom igen! Det är så långa rutter alltså. Man får bara springa hela tiden. Shit, på fritt var det var springande. Evighet. Jag får på mig vampyrkläderna. Så, men det, kan man inte byta det? Har jag så man kan... Ja, det kan jag göra. Okej, okay, då tar jag hellre på mig mina normala kläder. Ah! Kan jag ta bort den där hatten? Jag vill inte ha den där hatten. Kan vi ha vanligt så bara? Perfekt. Kolla vad bra. Ah, vi är oss själva igen. Jag är mig själv igen. Så lycklig jag kan bli. Fiffle Dip Tanners. Så fina namn. Fiffle Diddy-doo. Ska jag döpa en stat någon? Ska jag också döpa det till någon sån där? Fiffle Fliff. Så blir det lite roligt. Roliga namn gör saker lite roligare. Gå till. Då kan man fara dit och bara Fiffle Di-staden. Dit far vi. Varför inte? Ja, jag får väl klippa igen då. Okej, okay, nu verkar vi vara runt hela tiden. Gissas vad man får springa det här spelet jag märkt nu. Jag måste klippa sig med så mycket. Men då får det bli. Nu måste jag bara komma in här också. Är det något som är det som inne i det här? Är det någon sorts grotta jag missar nu kanske? Nu ska vi se, jag förstör de här grejerna också. Tackar. Okej, jag får hitta vägen in. Det verkar vara någon sorts grottväg. Det är också lite mörkt där, så undrar om man måste ha viss många mörk för att komma in. Så kan det vara. Men vi får väl se om jag hittar rätt väg in. Bara gissas vad det var springande i en evighet här. Okej, här då? Nej. Ha! Huh. Då måste det vara någon väg in här nere, någon grottingång eller någonting. Ooh, sen det här är lite spännande. Hitta lite mera ores till Danne. Tackar! Tackar. Här har vi. Nu ska vi se här. Det här måste jag ha vägen in dit i Skara. Okej. Hej! Det är tillräckligt många. Spännande, bra. Jag blir lite lätt deppad ifall jag ska måste bara, nej men du måste hitta en till Lumin Spirit. Man bara, nej. Jag ska hitta en sån någonstans. De är ju ändå svåra att hitta. Jag har hittat en nu på typ 2 episoder så. Hej! Oh, eller jag har en till då. Hej! Söker du silke? Oh, det finns inga många malar med silke här längre. Sen den stora olyckan så har folk verkligen inte tagit hand istället. Åh, det kan verkligen bli förstört. Det kan fixas. Åh, ge mig blommor från längs omkring i Gamera så kan jag fixa Sanctuary så det blir fint istället. Och då kunde jag ha lite silke. Okej. Okay. Hej, jag har allting! Ja! Bra med Collector! Åh, vad bra! 2 dagar! Ska jag vara tillbaka här om 2 dagar? Inte okej, okay, spelet. Kom igen. Ah, okej. Okay. Hörrni, då gör vi så här. Ja, om jag ska vara helt ärlig så har jag blivit lite less på det eviga väntandet och det eviga springandet. Alltså det här spelet, det har mycket potential. Det är mycket som är häftigt i det här spelet. Och jag tycker verkligen det är roligt. Det är ett jättespännande spel. Men, åh vad jag är less på det här. Att, alltså verkligen att springa är en grej. Liksom, jag menar, nu har jag spelat in i... Ja, jag väntade först i 3 dygn och sen spelade där. Så jag har spelat in nu i 2 timmar bara den här episoden. Jag kommer klippa ner det kanske 20 minuter. Och det blir så här, ett evigt jobb för någonting som blir så här. Och det är kul, det tycker jag verkligen. Men om inte ni verkligen vill se mer så kommer jag att avsluta det här och fokusera på annat istället. Jag tycker det här är kul, men som sagt, det kommer mycket annat just nu som kommer vara minst lika roligt. Och ja, men då har vi också My Time at Portia. Nu till exempel som är ett liknande spel egentligen. Så behöver man inte ha de här oändliga väntetiderna, så vitt jag vet hittills i alla fall, vad vet jag. Och då är inte heller klart, för det är alfa, det här ska vara klart. Så jag menar, varför har jag inte något sätt att vänta i 2 dagar nu liksom? Det är väldigt konstigt, överhuvudtaget är det väldigt skumt. Jag förstår det här tankesättet att man bara, ja men det tar ett tag till för malarna kommer in nu, man gör det fint igen.
men kom igen. Alltså, ska jag sitta här och vänta på det då? Nej, jag tycker det är lite skumt. Det är väl egentligen tanken att jag ska gå och göra andra uppdrag så länge jag kommer tillbaka. Men jag tycker att det är lite vad det är. Ja, skriv era kommentarer här nere i informationen eller i kommentarerna. Skriv vad ni tycker. Om ni verkligen har Christian med er, inte omöjligt att jag gör det. Det är fortfarande kul, det är bara att det tar lång tid och jag har inte den tiden att göra så många episoder av det. Så det är det som är jobbigt liksom så här. Ja, men det är kul i alla fall. Tack så mycket för att titta. Hoppas att det var en rolig episod nästa gång. Det är jag som är Danne. Hej då!